Hej och välkomna till Lärtuben! Idag är Melody ute med sin barnvagn och med sig har hon Didi. Och de ska gå till parken. Men först ska de handla jordgubbar. Och i parken ska de leta efter de andra babblarna. Och så ska de ha jordgubbspicknick tillsammans. Nu betalar Melody. Glöm inte pengarna nu! Och jordgubbarna får du inte glömma. Så där, då är vi iväg. Melody promenerar bort i parken. Hon är jätteglad och titta här. Hon tittar höger, vänster och så går hon över övergångsstället och fortsätter mot parken. Det är bra, Melody, heja! Och hoppas nu att ni hittar de andra babblarna. Efter en liten stund så hittar Melody Babba sittandes på en parkbänk. Och Melody säger... Hej Babba, varför sitter du här? Och Babba svarar... Och då säger Melody... Vill du följa med så hittar de andra babblarna? Följa med. Men mig vagnar så åker vi. Melody packar ner Babba bredvid Didi. Och Babba och Didi hälsar på varandra. Så mysigt. Fortsätter och promenerar för att leta efter de andra babblarna. Och det är så fint väder. Efter en liten stund så ser Melody Toto som sitter och filurar på en stubbe. Melody går fram till Toto och säger: Hej Toto, varför sitter du här på stubben? Vill du följa med som heter efter de andra babblarna? Och Toto svarar: Toto. Och då säger Melody: Melody tar upp Toto och lägger Toto i vagnen tillsammans med Babba och Didi. Nu är det tre babblare i vagnen. Och Melody såklart. De promenerar vidare. Titta! Där sitter Bibi i sandlådan och gör geggamoja. Melody dyker upp runt hörnet. Hon ser också Bibi. Hon går fram till Bibi. Hon skyndar sig. Och hon säger: Hej Bibi, vad gör du här? Leker du i sandlådan? Blir du inte smutsig? Vill du följa med mig och leta efter Bobo? Och Bibi svarar: Bibi, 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 Bibi. Melody stoppar ner Bibi i vagnen tillsammans med Toto, Babba och Didi. Toto. Bibi. Alla fyra hälsar på varandra. Och så fortsätter Melody sin promenad. Melody rättar till byxorna och går på jakt efter Dadda och Bobo. Vem sitter där i gräset och gömmer sig? Det är ju Dadda! Varför sitter du där, Dadda? Nu kommer Melody. Melody ser Dadda i gräset och går fram och säger hej. Och Melody säger: Hej Dadda, varför sitter du här i gräset? Och Dadda svarar: Dadda, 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 Dadda. Vill du följa med och leta efter Bobo?
Da-da-da-da-da-da-da. Melody lägger Dadda i vagnen tillsammans med Bibi, Dodo, Babba och Didi. Nu börjar det bli riktigt varmt i vagnen med 5 babblare. Men det är fortfarande en kvar att hitta. Det är Bobo. Så Melody går vidare. Bobo sitter och gungar för sig själv och sjunger en liten trudelutt. Vad mysigt. Här kommer Melody och ser Bobo och går självklart fram. Och Melody säger: hej Bobo, vad vet du att du är? Får vi gunga med dig? Och Bobo svarar: Bobo säger ja. Och Melody hämtar de andra babblarna. Bibi, Babba, Didi, Dadda och Dodo. Och så måste hon ju själv hoppa upp såklart. Och fart behövs. Kom igen nu Melody, titta vad hon gungar. Och alla babblarna är jätteglada. Lite fart ska det vara. Åh, vad skönt det är att gå ner nästan sommar. Men Melody, hallå! Du kan ju inte sova nu. Klippet är inte slut än. Jag tror du får tänka på att ni ska fika nu. Hallå! Melody! Nu får du faktiskt vakna. Vakna Melody! Ni ska ju fika när du hittat alla babblarna. Hallå! Vakna! Nu ska vi gå och fika! Så äntligen! Jag höll på att bli orolig. Melody hittar en plats. Hon springer och hämtar vagnen. För i vagnen så finns ju alla picknicksakerna. Och som ni kommer ihåg så har Melody köpt jordgubbar. Hon lägger ut filten. En rosa filt. Och så sätter hon sin alla babblarna. Nu har vi satt oss här. Nu ska vi duka fram. Melody tar och dukar fram. Hon börjar med muggar. För hon har med sig jordgubbsaft i jordgubbarna. Och det passar ju alldeles utmärkt. Sådär. Melody hämtar jordgubbsaften som hon blandar till själv hemma. Och häller upp till babblarna. Först så får Bobo saft. Och sen häller Melody upp till Bibi. Babba, varsågod! Där och Didi och Dodo. Och så Dadda. Och sist men inte minst häller Melody saft i sig själv. Det är inte det enklaste att hälla upp saft. Men Melody, hon kämpar på. Heja Melody! Så där ja, oj! Och spiller, det gör man också när man häller upp saker. Ibland i alla fall. Babblarna är jätteglada och dricker förtjusta av saften. Och här kommer jordgubbarna. Åh, titta här. Bibi och Bobo får jordgubbar. Och Dadda. Nu ska vi se om Melody hittar någon jordgubbe. Där får Dadda och Dodo en jordgubbe. Och Didi, varsågod. Babba. Nu äter vi jordgubbar. Om ni gillar det här klippet, prenumerera och kommentera. Tummen upp. Hej då! Precis så Melody. Bra jobbat. Och som Melody säger, glöm inte, gilla det här klippet och prenumerera på våran kanal.
Vi på Lek och Lärtuben säger hej då och glad sommar. Så ses vi i nästa klipp.